Hallå, tänkte bara göra en liten snabb uppdatering om dagen. Idag har jag bara suttit hemma, för det är söndag och då brukar jag sitta hemma. Ja, för det finns aldrig något att göra på söndagen ändå också. Nyss så satt jag och målade på mig själv igen som jag brukar. Jag ser nöjd med det här kinesiska tecknet. Kommer bara inte ihåg vad det betyder, men det ska jag väl lista ut på något sätt. Ja. Månader i skola. Som är på det. Jag kände att jag pratade väldigt fort nu, men jag tänkte att inlägget inte skulle bli så långt. Men ja, igår hoppade jag. Det såg jag förut på inlägget här under. Eller, ja, inlägg under. Och ja, koftan och skorna och stundan ska jag som sagt ha till skolavslutningen. Ni har redan sett klänningen, men ja. Ni kommer ju få se den sen när jag lägger bilder från skolavslutningen. Där de kommer ju komma upp här på bloggen. Men ja. Jag har inte mycket mer att säga. Förutom att jag ska gå och ta en riktig nu. Jättegott. Känns som att sommaren är på väg. Yay! Ja, hej då.